The way I like to put it is I say we come to the end of the first half of the age of oil. Any government must now prepare for a radical change in the energy sector. We have to prepare ourselves, our economy, our social life, our policies so that we have to leave oil before oil leaves us. Det kallas oljetoppen, peak oil, brytpunkten när oljeproduktionen inte längre kan öka för att mätta en ständigt växande världsekonomi. En gång sågs det som ett diffust hot i fjärran. Nu sprider sig oron. Kommer oljan att räcka ens för nästa högkonjunktur? I den lilla byn Ballydehob på Irlands sydvästspets bor den pensionerade oljegeologen Colin Campbell. Det var han som på 90-talet lyfte teorin om oljetoppen. Då betraktades Campbell och hans svenska kollega Kjell Aleklett som domedagsprofeter. The way I like to put it is I say we come to the end of the first half of the age of oil. We're not coming to the end of oil. That's a lot of people say, are we running out? Well, the simple answer is yes, we started running out when we produced the first barrel. Begreppet oljetopp kommer från geologen King Hubbert som förutsade korrekt att USAs oljefält skulle nå sin maxproduktion runt 1970. Det Campbell insåg efter lång tid i branschen var att samma oljetopp nåtts eller håller på att nås på plats efter plats i världen. Generally speaking, you can see the same pattern wherever you look. And most countries are now very close to the peak. Most are past it, some are so close you can't be sure, and only very few are not yet there. Visst finns olja kvar att exploatera. Djupt nere på havsbotten i Sydatlanten, i Mexikanska golfen, i form av kärsand i Kanada. Och inte minst återstår alltjämt mycket olja i arabvärldens åldrande jättefält. Men det räcker inte för att kompensera raden av sinande oljekällor. De stora oljeupptäckternas tid är förbi enligt oljetoppsforskarna. Världen ligger mycket nära oljetoppen. Ja, enligt Alekletts forskargrupp har den redan nåtts. 2008 var förmodligen peakåret för olja. Vi ligger nog på en platå nu så att vi fluktuerar lite grann under här. Men den långa trenden är ju klar och det är då nerför. Visst finns osäkerheter, som kring möjligheten att pressa oljeproduktionen i Saudiarabien och det krigshärjade Irak. Men en svindlande slutsats är enligt oljetoppsforskarna svår att undvika. Ekonomisk tillväxt, som vi lärt känna den, tillhör historien. Och frågan är om oljan kommer att räcka ens för att föra världen genom ännu en högkonjunktur. Om de spelregler gäller i framtiden som har gällt vad det gäller ekonomi och tillväxt så går det inte. Politiskt har det varit närmast dödstyst om oljetoppen. Allt har handlat om att få världsekonomin på fötter igen. Men under ytan, bland ledande ekonomer, ända in i finansvärldens centrum, har en omsvängning börjat ske. Any government must now prepare for a radical change in the energy sector. You're trying to grow an economy that is oil-based on a resource that is depleting. Anthony Froggatt är författare till den rapport om en radikalt förändrad energisituation som Lloyds, världens största försäkringsbolag, publicerade i våras. Under a sort of business as usual scenario, you would see that by 2030 you would roughly have to have an output about 40% higher than we have today. And the current level of depletion of the traditional reserves
means that just to maintain the current output, you would need to replace the production of Saudi Arabia every 3 years. So carrying on globally as we are is not going to work, and we actually need to change quite quickly. Froggatt är inte ensam om att oroa sig i Londons finansvärld. Enligt Robert Faulkner vid London School of Economics och med i en grupp ekonomer och företagsledare som nu försöker få den brittiska regeringen att agera, håller domedagsprofetiorna om peak oil nu på att bli mainstream. Det som fick ekonomerna att vakna var händelserna innan finanskrisen. I think the big change occurred in 2008 when oil prices suddenly rose to $147 a barrel. This took many people by surprise. Of course, some people had expected that this could happen, but the dramatic rise in oil prices, that has changed people's perceptions. Spekulationsekonomin var en del av krisen. Men åren innan växte världens oljekonsumtion så det knakade. Oljeproduktionen hann inte med. Oljepriset steg lavinartat från 30 till $140 per fat. En smärtgräns för världsekonomin passerades. Och nu varnar Faulkner och hans kollegor för en ännu värre oljeprischock inom några få år. När enligt deras bedömning oljetoppen nås runt 2014. It's becoming clear that the peak oil moment is moving forward ever closer to today, and most estimates now suggest that it might occur in the next 5 to 10 years. Sakta men säkert håller nu omsvängningen på att smyga sig in också i maktens officiella verklighetsbeskrivning. Fatih Birol är chefsekonom på IEA, International Energy Agency, den rika världens energiorgan. I veckan publicerade IEA sin årliga rapport om energiläget, världens mest inflytelserika, men också kritiserad för överoptimism och beroende av de stora oljeländernas egna siffror. When will the actual production peak occur, and at approximately what level? I mean, It's a moving target. I know that you want me to give you the date 2000X September of 11 or 12 or 13 or 14, but it will depend on if there will be enough investments and how the demand will be. But I think I would see an oil picture that in the next 25 years of time, for example, coming around 95-96 million barrels per day. Birol vill inte ange något datum för oljetoppen. Men det han gör är att skriva ner IEAs bedömning av världens framtida oljeproduktion. Det har IEA gjort i flera år. Siffran har sjunkit drastiskt från 125 till nu 96 miljoner fat olja. Det är bara drygt 1/10 mer än dagens produktion. 1/10. Det är vad världsekonomin har kvar att växa på enligt IEAs officiella bild. När studerar man oljetoppsscenarierna så finner man att om världsekonomin tar fart igen så återstår bara några få år tills oljan inte längre räcker. 2011 nås brytpunkten enligt Oljekris, 2014 enligt de brittiska ekonomerna och bara något senare med IEAs data. Ja, Birol vågar inte utesluta en oljeprischock de närmsta 4-5 åren. If the economy recovers strongly and therefore the oil demand grows strongly, and if we do not see enough investment coming from the key producing countries, we may see higher prices, significantly higher prices than we see today. what are we talking about then? I mean, what is significantly higher? I think as an international organization, I cannot give exact numbers, but I can tell you that today
it is about $70 oil prices, I wouldn't be surprised if we see three-figure numbers in the oil markets. Some people now talk about a future oil price of perhaps $200 a barrel. This may still seem extreme now, but looking back at what we experienced in 2008, it has to be within the realm of possibilities. Is it possible that there is going to be significant increases in the next 5 years? I would say yes. I think it's highly likely, and therefore governments and businesses would be wise to start planning for that. Världen tycks stå antingen inför en fortsatt knackig ekonomi eller en ekonomi som börjar att växa bara för att möta oljetoppen och en ny global recession. Historically, as you've had higher energy prices and oil prices, that has been followed by a recession. And so there's no reason to imagine that would not happen again. The era of cheap oil is over. We can no longer rely on a constant supply of cheap oil. This is how economic growth was based on in the past. Richard Heinberg var en av dem som drog igång debatten om peak oil i början av 2000-talet. Och nu säger han att kolet är på väg att gå samma väg som oljan. Han stöds bland annat av forskarna kring Kjell Aleklett som räknar med att brytningen kan nå sin högsta punkt redan om 30 år. Och några länder kommer att slå i taket långt innan dess. China is currently using about half the world's coal. China is using about 3 billion tons of coal per year, 3 times as much as the United States. But China only has half of the coal reserves of the United States. That means that China is probably going to see its peak in coal production within the next 5 years. Now, already China is starting to import more coal from the rest of the world, but the entire global coal export market is only about 500 million tons. China could absorb that entire coal export market with only 3 years of economic growth. So that means higher coal prices around the world, just as a result of China. Enligt Post Carbon Institutes beräkningar räcker inte alternativa källor på långa vägar för att ersätta den billiga energi som vi har vant oss vid. Festen är över, är det krassa budskapet. This means we will have less energy over the course of the 21st century, even as population continues to grow, even as our economies would like to continue expanding. The reality is that we won't have the energy to enable that to happen. And the tragedy is that we have no plan B. We have no way in which economies can function in a non-growing environment. When economies stop growing, they start collapsing. And I think that's what we've seen over the last 2 or 3 years. We've seen essentially the beginning of the collapse of the global economy. Och samtidigt som världens befolkning närmar sig 7 miljarder så börjar vi se allt fler nya toppar i utnyttjandet av jordens resurser. Vi står inför peak everything enligt Richard Heinberg. Det handlar om allt från tillgången på mat och vatten till olika metaller. EU-kommissionen varnade till exempel nyligen för brist på 14 olika ämnen som bland annat används i datorer, elbilar, mobiltelefoner och fiberoptiska kablar. Det börjar bland annat bli ont om så kallade sällsynta jordartsmetaller. Almost all of the rare earths are mined in China right now. And these are very valuable materials because with them we make, among other things, the powerful electromagnets that we use in wind turbines. So China is building wind turbines faster than any other country in the world. And they're concerned that they have enough of these rare earth elements for their own domestic use, so they're starting to curtail, or at least talk about curtailing, export of these materials to other countries. Heinberg ser en framtid med stora spänningar när allt fler ska slåss om allt knappare resurser. We are going to have enormous challenges. The 21st century is going to be the
crux, the survival challenge, the bottleneck for our species. It will be the most crucial century in our entire history as a species. If we handle this century well, then I believe that our descendants could have a very acceptable way of life, and they will have learned some very, very valuable lessons about Earth's resources and ecosystems and about the limits to what we can do as human beings. Richard Heinberg tror att människorna i slutet av det här seklet kommer att tvingas leva helt annorlunda liv än vi gör idag. I think the big trend of the 21st century is going to be re-ruralization. Urbanization was the big trend of the 20th century, and about half the world's population now live in cities. That's unsustainable without cheap energy. So I think over the course of the 21st century we're going to see a fairly significant trend of people moving into the countryside, re-inhabiting the countryside in smaller towns. Heinberg ser en framtid där allt fler måste arbeta på åkrarna när man inte längre kan flyga maten mellan världsdelarna. Han har räknat ut att det kan behövas bortåt 50 miljoner fler människor i jordbruket bara i USA om 20-30 år. But in terms of people's daily lives, how we spend our time, I think in many ways our lives will be much more like people in the 18th century in terms of, using our bodies, using our muscles, growing our own food, fixing things, using less,